Sista kvällen med släkten av Aino Trosell. Första natten var jag ensam hos Leonard. Själv var han dock inte där och skulle aldrig komma att vara det heller. Ändå kändes det som om han bara tillfälligt hade gått ut. Jag hade kommit med sista tåget. Nyckeln fanns hos 7-Eleven, så som vi hade kommit överens om. De var pålitliga, mina före detta släktingar. Eller hur man nu formulerade vår relation sedan jag skilt mig från deras bror. Allting var visst komplicerat nu för tiden vad gällde relationer. Min exmake gjorde karriär i Bryssel medan jag själv skötte om gamlingar på en ort där befolkningspyramiden alltmer liknade en atombomb. Men nu var Leonard död och jag vill absolut vara med på hans begravning. Visa honom min aktning och ta ett sista farväl. Jag hade tyckt om Leonard. Och han hade tyckt om mig, det visste jag. Och detta trots att vi hade varit så olika. Eller om det tvärtom hade haft med saken att göra. Våra helt skilda utgångspunkter i livet. På grund av min skrala ekonomi ringde jag och bad om att få sova de två nätterna i hans lägenhet. Svägerskan Ellen tyckte det var hemskt. Jag kunde ju få bo hos dem. De hade gott om plats. Men jag tackade nej. Vi hade aldrig varit särskilt nära varandra. Läkaren Ellen med ingenjörsmaken och jag. Inte heller min andra före detta svägerska, Margita, tänkte jag våldgästa trots att hon hade nästan aldrig använt gästrum och dessutom huset fullt av vacker och mycket dyrbar konst. Nej, jag ville övernatta hos och Leonard så som jag gjort så många gånger tidigare. Även efter det att skilsmässan varit ett faktum. Då, när han ännu var i livet, denna egocentriske man allmänt känd för sin negativa attityd.